Hej och välkommen till dag 17 av våra Mindfulness Challenge. Det verkar som att jag har lite kamerastrul idag, så vi får se hur det går. Det här är tredje meditationen jag spelar in. Jag hör nämligen inte när kameran stänger av. Jag spelar in även på ljud, så det kan vara så att jag i så fall tar med ett bildspel till. Men då vet ni i alla fall varför. Idag så ska vi göra en sittande meditation. Och när jag spelar in sittande meditationer så vet jag sällan exakt hur de kommer bli. Idag har jag som ambition att vi ska träna på att rikta vår uppmärksamhet till olika saker i oss. Och jag kommer skriva här hur lång meditationen blir, ifall det är så att någon av er har missat att det står i titeln. Ja, eftersom att jag testar lite idag så får ni jättegärna kommentera efteråt hur ni tyckte att meditationen var. Det uppskattas alltid av mig. Det är jättevärdefullt för mig att veta om det är meditationen som ni skulle vilja ha mer av eller absolut inte. Men då kan du inta din sittande meditationsställning, så drar vi igång. Och när du har hittat din plats så kan du sluta dina ögon om du tycker att det känns behagligt och bekvämt. Och om inte så vill jag råda dig att hitta en punkt där du kan fästa din blick under meditationen. Så kan du ta 3 andetag helt i din egen takt och känna att du landar här och nu. Så vill jag att du låter din andning vara i bakgrunden och att du riktar din uppmärksamhet ner mot dina fötter. Närmare bestämt dina fotsulor och hur dina fotsulor känns mot underlaget. Sen du kan känna tyngden av dina ben och dina fötter ner mot dina fotsulor och mot underlaget. Känn att underlaget bär dig. Det känns tryggt och stabilt. Så på en utandning så kan du vandra vidare upp till dina handflator och dina händer. Känn där de vilar. I ditt knä eller på dina lår. Eller där du har dem. Se om du kan känna även här hur händernas tyngd möts upp av din kropp nedanför. Så går vi vidare upp till axlarna och till nacken. Kanske behöver du korrigera någonting. Gör det då. Se om du med några andetag och varje utandning kan känna att dina axlar blir lite tyngre. Lite mer avspända utan att du förlorar din hållning. Och sen efter så att det känns bekvämt i din nacke. Vill jag att du fortsätter att låta din andning vara i bakgrunden och att du riktar all din uppmärksamhet till ditt sinne. Vad händer i ditt sinne just nu? Vad är det för tankar som kommer till dig där du sitter nu? Kanske är det helt tyst. Eller så är det ett surr som inte tystnar utan som fortsätter. För det kommer och går tankar om vartannat. Bara observera hur det är för dig just nu.
ofta är det så att när vi riktar vår uppmärksamhet mot vårt sinne så kan det bli tyst. Då kan det hjälpa att försöka och vidga uppmärksamheten lite. Och se om det då kan dyka upp någon tanke igen. Ibland när vi har ett väldigt, väldigt fokus så kan det bli som en låsning. Det är helt naturligt att det blir så. Och ibland är det bara helt stilla. Allt är okej. Och du ska bara observera hur det är för dig just nu. Om det inte är tyst, vad är det för tankar som dyker upp? Många gånger så befinner sig våra tankar kring saker som har hänt. Eller de handlar om saker vi ska göra, saker vi har på vår att göra-lista. Observera vad det är för typ av tankar som finns i ditt sinne just nu. Och om din uppmärksamhet svävar iväg till något ljud eller någon kroppsförnimmelse, så noterar du det och för med vänlighet tillbaka din uppmärksamhet på ditt sinne. Så kan du med en utandning släppa ditt fokus på ditt sinne och istället gå vidare med din uppmärksamhet till din kropp och vad som händer i din kropp just nu där du sitter. Försök att ta in hela kroppen och observera vad som händer här och nu i din kropp. Kanske pirrar det någonstans. Kanske kliar det någonstans eller sticker till. Kanske känner du någon spänning någonstans eller någon värk, någon smärta. Bara låt det vara som det är precis just nu. Om du vill så kan du testa att rikta din andning mot din smärta, din spänning. Eller till och med mot bara något som kliar. Försök att vara lite nyfiken på vad som händer med din känsla. När du riktar din uppmärksamhet mot den. Och andas in till den punkten och ut från den punkten. Händer något med din känsla just då? Du står ut med känslan. Om du får ett ökat obehag så vill jag råda dig att kanske lägga din uppmärksamhet och ditt fokus på något annat i kroppen just nu. Men om inte, se vad som händer om du håller kvar din uppmärksamhet vid den punkten där känslan finns. Och nu andas in till och ut från punkten. Och
är det så att din uppmärksamhet svävar iväg till något annat, någon tanke, något ljud, så riktar du bara din uppmärksamhet tillbaka till din kropp och vad som händer i din kropp just nu där du sitter. Om du tillhör någon av dem som, där det kanske är ganska tyst i din kropp, då observerar du det. Och fortsätter att hålla din uppmärksamhet vid din kropp för att se om det dyker upp något annat eller inte. Om det för dig är mycket pirr och mycket små kroppsförnimmelser som jag säger kända, så vill jag bara säga att det är precis allt vi känner i kroppen. Små stickningar och pirr, lite kli. Allt det händer precis just nu. Bara observera över i din kropp just nu. Och se till så att du inte, när du lägger din uppmärksamhet och ditt fokus vid kroppen, så att du inte spänner dig, utan så att du fortsätter ha en avspänd men ståtlig hållning. Och med axlarna ner. Så vill jag att du på en utandning släpper kroppen med din uppmärksamhet och istället riktar uppmärksamheten på vad du känner inom dig just nu. Vad är det för känsla du bär på, eller vad är det för känslor du bär på just nu där du sitter? Och här är verkligen allt okej. Bara låt det som kommer komma. Och acceptera och låt det vara om det är så att det inte kommer någonting. Kanske bara är lugnt och stilla. Om du med en gång kommer iväg i någon tanke eller något annat, så se om det är möjligt att släppa ditt sinne för nu. Bara känna om det är någon känsla du har i kroppen. Det är inte alltid som våra känslor går att förstå med någon tanke, utan ibland finns det. Ibland kommer vi inte åt dem utan att koppla dem till en tanke. Det är olika för oss alla. Låt det vara okej, så som det är för dig just nu. Det är om det är möjligt för dig att känna någon känsla just nu där du sitter. Och så kan du släppa uppmärksamheten på nästa utandning och se om du kan öppna upp och låta allt få finnas här och nu. Se om du kan öppna din uppmärksamhet och ta in hela din kropp, hela ditt sinne, alla dina känslor, alla ljud som finns omkring dig. Låt allt bara få vara som det är just nu. Och känna att du andas. Andas in och ut i din egen takt. Bara vara här. Någon minut. Och låt allt få vara.
Så kan du ta 3 andetag till i din egen takt. Och sedan när du är redo så kan du öppna dina ögon och komma tillbaka. Det verkar som att det gick att spela in 3:e gången gilt, eller vad brukar man säga? Jag hoppas att du har ett lugn i din kropp just nu som du kan ta med dig resten av dagen. Och du får jättegärna kommentera hur du upplevde den här övningen, den här meditationen. Om du inte vill skriva här bland kommentarerna så kan du nå mig via min Instagram. Även via hemsidan har jag ett kontaktformulär. Det hade varit jättekul för mig om du på något sätt meddelar mig hur du upplevde den här övningen. Annars så kan du också lämna din mening bara genom en tumme upp eller tumme ner. Tusen tack för att du tog dig den här tiden och den här stunden för dig här med mig. Jag hoppas att du fick ut någonting av det här. Och så ni som gör mindfulness-challengen, jag hoppas såklart att vi ses imorgon för dag 18. Ta hand om er så länge, så på återseende. Ha det så jättegott.